Europa, Global FSR, och idag hade jag tänkt göra en väldigt en informationsvideo som är väldigt viktig. Jag hade nämligen tänkt att hjälpa en kompis, för han, det är någonting med hans YouTube-kanal som buggar eller någonting. Han förlorar subs varje gång han sätter på en livestream eller lägger ut en video. Och han heter NC Gamer, ni har säkert sett honom på min kanal, han är mod, jag har kört väldigt, väldigt mycket med honom. Han har typ 700 prenumeranter just nu. Så jag hade faktiskt tänkt att göra en typ shoutout slash, ja, en shoutout till honom. För jag vill gärna att han ska komma till 1000 prenumeranter. Och om NC Gamer får 1000 prenumeranter så kommer jag antingen göra en how to. Då får ni gärna kommentera typ så här how to och sen namnet på den karaktären. Ni vill se en how to, typ how to Doomfist, how to Widowmaker, how to, ja, ni förstår. Eller en, eller så kan ni kommentera typ så här subs versus subs, eller subs versus mods, eller typ en POTG slash highlight video. För om NC Gamer får 1000 prenumeranter så kommer jag även utse två moderators. Och sen kommer jag faktiskt göra, det här är typ aldrig gjort förut, eller aldrig gjort, vad säger jag? Nej, men då kommer jag ge en shoutout till en person. Jag kommer göra en video då också. Så för att få den här shoutouten så måste ni först prenumerera på mig, såklart. Prenumerera på NC Gamer. Gilla hans video som heter Samarbete med Global FS, tror jag att han har döpt den till. Ni likar den och kommenterar på den videon. Typ så här, ni kan skriva klar. Så gå in på NC Gamers video, subba på honom, like hans video och kommentera klar. Och sen kommer utse vinnaren genom att alla som har gjort det, subbat på NC Game och likat videon, tar en screenshot. Och så antingen skickar på Snapchat till Global FPS eller Instagram. Global FPS heter jag där också. Så ta en screenshot när ni har likat videon så att man ser att ni har likat och att ni har prenumererat på NC Gamer. Och sen skriver ni ert YouTube-namn och skickar en Snap eller någonting på Instagram, så kommer jag välja en vinnare där. Men ja, för att ni ska få en shoutout, som sagt, jag ska bara repetera mig nu. Det enda ni behöver göra är subba på mig, subba på NC Gamer, like hans video som heter Samarbete med Global FS, kommentera klar, skicka en screenshot på Instagram eller Snapchat att ni har prenumererat på honom. Och sen så kan ni kommentera i den här videon om ni vill se en antingen how to, en subs versus mods, subs versus subs, eller en POTG slash highlight video. Det är det ni behöver göra för att, ja, delta i min shoutout tävling kan man väl kalla det. För jag vill faktiskt göra en så här shoutout tävling. Det är för att jag vill hjälpa nya på YouTube. De som inte har 100 prenumeranter, de som ligger runt 30-50 prenumeranter där, eller 0-50 till exempel. Bara för att få en, liksom, en start på YouTube. Eller vad man ska säga. Ja, men det var allt jag ville säga i den här videon. Tack så hemskt mycket för att ni kollade på den här videon. Som sagt, glöm inte alla steg nu. Gå in på NC Gamer, hans kanal. Prenumerera, likea, skicka screenshot och så vidare. Men tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att klicka på gilla-knappen och prenumerera om ni inte redan har gjort det. Så ses vi i nästa video. Ha det bra allihopa.